Hej dit, så vi atter her ved en nødvendig parste av Gjerstamål. Og jeg heter Daniel Adol Jakobsen, og sammen med meg her Paul Færø, og Anja Hansen, hun tek seg av det tekniske vi opptøkene. Og Gjerstamål det ligger nesten i årene, som vi som en gang har tid til, selv jeg kanskje begynne av sendisene. Og jeg er ferdig å spørre, Paul, hva ligger til i hjertet i dag, Paul? Ja, det var noe kjær at jeg får huske om alt det som var gode med i sjælen av toftene. Og det var ta i gode næren, og baden så at han var vaksen, nekva at han var bad. Og så undret jeg ofte iver at hvordan vel de visste hva jeg skulle være. Att det var en självfylgelse så tar man också till att allt det som Herren yngste vi med här skulle gänga ut alltså. Och det ser man var vi föräldrar som här det vant av näka som är man kan ha undras iver och grunderna för kvit dig vant av det. Men det ständer om troarfäderna hetta i Hebreerbrevet kapitel 11. Då börjar det vid tajmen. Så han om troarfäderna börjar vid någon halvår. Han börjar som första vers säger att trygg fått vissa om det som vana veror och sannföring om det som inte sast. Och så kommer det in i mynterna. För i henne värta ju in i gamla fink och gåan vittnesbord. Og vi tryggfæta vi til heimeren skapt vi året gods, så det ikke av hinnom kjennelig at det som sast våre tid. At det iveskriften til alle som mange som vi har nevnt, og så kommer nekva tre, som man nevner nøkere av, og så det treitene som tar vår at øye hessa trullene som fått vissa om det som ikke sast, som vi røvna. Ja. Så det rettelig avhverst, hvis du fer inn i skriften her, og du ser fyret der, hvordan skal jeg mynta deg som elskar meg, som jeg selv ikke sa, men som ikke så ikke nå, tog at det færene. Hvordan skal jeg begynne å si sinter om deg, og hvordan deg avhverst av livet som og hva jeg kjelt og hadde deg til, at avvarska mig vi. Och ta ihåg som kälterna så vet jag det var akkurat som vi Jesus han talar här i Johannes 6 och han kommer ner till vers 6:30 också han. Ja. Och han talar om att det är alltid du ska läsa det. Johannes 6:30 här. Talar om näka som inte än. Men lika vad heter värre. Nek 100 og 1000 åren, va? Ja. Hin stora dagen i högtiden stod Jesus og røpte. Om næga artister kom han til moin og drettje. Han utrura med ur liv i hans skulle som skriften har sagt renna streimar av livande vattne. Hetta sier han om andan og i tei skulle få som tror av han. Tui heile ande vær ikkje enn av tui at Jesus vær ikkje enn våren dørmater. Ja. Hatt underfått vers som Jesus her tåsar om seg. Så han visste hvor han var. Ja. Han var god og menneske, og gjør noe likam, som var lukt okkar. Og så stod han her. Og vi suttas nek anna, men jeg skal ikke fære ut i detaljvis der, at han holdt at gjøre det lengre i. Men dette her, jeg har forsovet omkant til å se hentan 11. kapitlen, og sjålant, alle hinner åren, 12., 19., lysa vel, hva vi der av hos nøye. Ja. Og så kommer det, og så prekker han da vi øtlens ned, og så kommer han inn i 12. kapittel, og nå teker han okkom vi. Ja.
Og hvis du hikker gosse og i hesten her 12. kapitlen endar, så sier du til at han sier til at heimeren var det ikke verdt. Jeg leser ikke hit åren. Det var bare spotta og huslangt og fenghus, og det var støyna og se sånt og flasht og dripen ved svøre. Og det er så underligt at det skal bare til at dette er ver. Men så sier han, heimeren var det ikke verdt. Men til en tankastik. Jeg anker tøyner i løyven og har stått uttrykket. Vi har sagt om ankeren som fjord. Ja, heimeren var det ikke verdt. Men jeg vil ankeren tøyner. Det er som dova er sett min oi. Ikke å være verdt og heimen noen. Det er motsatt av at det er motsatt av at heimen var det ikke verdt. Men akkon er heimeren verdt. Det var øyla løy å si at det. Men for så vidt det så satt som det sagt. Vi var øysen i heimeren. Sånn? Ja. Og vi var en av de som var og de som var i heimen. Så at kunne vi ikke si at vi ikke de verd som vi er nå, jo. Og til hatt andre som ligger i hans nær som til å lese han og tjejtret. Nei, tjejtret, ja. Her sørst, hvis du lest øyne for rett, så sørst du nækka her, som gjør til at heimeren nå er verdt. Og. Ja. Skal vi bare lese alt etter det? Ja, bare lese det, så vidt. Hin sørsta, hin stora dagen i høgtøyne stod Jesus og røpte, nækka artister kom i han til moin og dretje, og tannet trøyra med ur løyv i hans skulle som skriften hever sagt renna streimar av livande vattne. Hetta sier han om andan og de skulle få som troe av han. Tog heile anden vær ikkje enn, av tog at Jesus vær ikkje enn våren dyrmat. Ja, så sørst at det samme og Jesus. At heimeren vær det han ikkje vært. Men medan han jekker var han jo under den treiten i Tarrotten, det lå han rinnar døven. Men han kom så ångat til sjálfur av livet her, at han var tassmauren sjån, og sjálfur var kommet bygg vi åkken. Så her sørst du at det her, at han tog av seg til ikke å være heim noen verter, det tok han av døven. Men det var øysene det som kravtest fire et. Ja. Jeg kjenner at heimen skulle være akkurat verter. Ja, han sier det her i 4 Korint, i 3 kapittel, ja. Nei, i 4 kapittel, han sier her at henda visdom hever ønsken av Herren og i hesen heime kjent, tog kjente der han, hadde der ikke krossfest herre dordaren der. Nei, nettopp. Ja. Altså, det er det som gjør, jeg kjenner han, gjør akkurat verd, og gjør heimen verd han, til at være at jeg i heimen som i hans sted, vera bådskapen. Vad gör det? Det bådskapen är lov hans. Det är vävren sannlagen och lov. Alltså vävren är han och sannlagen är han och lov är han. Och han allt att det här är jag. Så. Ja. Vävren vi gänga och sannlagen som styr bakom. Är vävren och sannlagen är lov och det är lov som ett liv. Men så sørst vet jeg at heimen var det ikke verter. De fjakka om i øyenmarsken og fjøtlen og hettlen og skåren gjerne.
Och detta var torra trader som han skriver om ta. Så säger han, och att läsa till att jag hade vittnesbord för trycksöjna fink och då inte det som lovar vär. Tog god hej framman undan atla och några bättre så de skulle inte fullkomast utan och. Så på en måte sørst og fyret er at det er ikke tøyen jo i. Det er ikke tøyen jo i sånn her. Hva vi tar vi også om akkurat borgerskap i himmelen nå. Tar vi også om det vi tar ångan borgerskap her. Ja, hvordan skulle vi så være her? Så må vi være sendt av honom. Og så han var sendt der, kjør det verste. Nå er vi sendt av honom. Vi tog oppgave som han kjør det møvel, ja. Jeg tjøk noen før, jeg tjøk noen akkurat like. Ja. Ja. Det må det være. Ja, men Ja, kom. vi har et livande vittne fra Jesus her tog, Ja. som å gjøre den enn. Mhm. Og til det som han sier her i Johannes 15-16, Ja. at tid skulle ha vittne, og vi har heller lese det her rett, Ja. til at han sier her at, men i Johannes 15 og enden her, vers 26 og 22, Ja. men ta et talsmæren kommer, som jeg skal sende til fra ferien, Ja. ante sannleggen som utganger fra ferien, han skal vittna om meg, Ja. og eisende tid skulle ha vittna, til tid jeg vil være med fra opphavet. Ja. Ja. Så det er en utskifting av linjen, kan man si. Ja. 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 Og det gonger alle tøyene først, det vet vi, at bønn først, ja. og det gamle færre. Ja, ja. Og så er det vært i øltere, at etter at søkker rundt i Malta. Ja, ja. Det er kjennelig, altså. Ja, at det kjenner. Men talsmæren, Ja. han er den samme. Alltid. Da. Han er den samme som har vært at ta Jesus vær her. Ja. Han sier jo ante herrens ivmæra. Så det er den samme ante, den samme vittne som vær ta Jesus vær her. Han er den samme som oppe i jakten søvna til deg det. Til dere bor, eller dere tror som sitter her, og alt de som luster etter dere nesten. Ja. For eneste en som tror av Jesus Kristus, har jo hentet samme andan i seg. Og til samme anden som bor i Peter og i Paulus og i Øtlensner. Og den samme kraften som reste opp Jesus. Ja. Men så i samband vi och spårningen fick jag någon det andra som farne sen var det söjnast att det är så länge så. Och så kom jag också om förra grund från touch det kan slå upp på det. Så sa det här att klätteren som fällde dem var Kristus. Ja. Så är otroligt uttryck. Och i marschen är att klätteren som fällde dem var Kristus. Ja. Ja. Ja, han sier, jeg vil ikke prøve at jeg skal være avkonnet av fedre akkurat, var alle under skuinen, Ja. gikk alle jøkken havet, var alle døpte til Moses i skuinen og i havnen, Ja. og til alle skjemme andelige mat, og drukke alle skjemme andelige drikk, Ja. til det drukke av henne andelige klette i fyldetimon, og kletteren var Kristus. Att det här kommer att det här fram som han säger om akkorna. Landar med i hemmen alltså sina klassfran åtta. Ja. Landar med i hemmen till Kristus och jag. Ja. Han säger inte att Kristus var utömmen här. Han säger han följde det. Och det druckar allt. Ja. Ja. Så om det kommersen är det tog jag att anten han är i akkon och han var i honom. Det er det som vet du. Ja, det är det som är det. Det er det som gjør månen. Ja. Det er alle tøyene, altså, Ja. altså, god er den samme, Ja. men i uttrykksformen her i tøyene og i hjørne, Ja. uttrykkene er ikke alltid Nej. på samme måte, Nej. men endamal er alltid det samme, og tjattene og ute er alltid det samme. Ja. Jeg husker eisen om trunna og Johanne, til å si, Ja. at trykkven er den samme, og trykkven har alltid vært. Ja. Annars sier Abraham ikke kunne være rett og stjørter ved trykkva.
Nettopp, ja. Det är inte sport det. Nej, och du kommer som troa kapitlen här som vi kallar. Och Abraham tror god och det var rocknande rätt. Det var rocknande rätt. Så att akkurat lika. Ja. Han akkurat lika. Ja. Och tryggven den samma. Och tar vi så läs om alla de här människorna som tog leb om här och vi vill inte för läsa några här. Kan kanske lucka täcka vi här vi tryggvar Abraham Lojen tar han var kallad va. Ja. Så han får ut till stege, han får göra va. Han får att stege att han inte visste var han kom. Och jag har för tro att alltså oj det faktiskt är väldigt obekvämt och finns det kanske bä från Marshall och öron. Ja. Bara vi tryckva nok, så händer tingen, ja. och en till är så tror jag kapitlen här, ja. Och tacka till dömes Abraham här, ja. Hvis du läser det spärkliga, pröv lusta. Ja. Jag säger som dick och Paul känner det här, men vi tryckv var Abraham lojen. Ja. När? Ta han fann upp patta? Nej. Ta han fick han gå an i det? Nej, ta han var kattlaver. Ja. Ja. Og kvært prekk var så trunna her, ja? Jo, så han får ut til stege. Ja. Han skulle få i arv. Ja. Han var utom till allt som vi läser i Hebreerbrevet 13. Ja. Det är bära. Det är savanner som det är att höra Kristus. Ja. Långt att ta. Ja. Han tog pappa som vässa. Ja. Det han tog pappa som visste. Ja, det han pasta vän. Ja, och i Karen här bor jag så inte med dig då. Ja. Där bestilla färden i land i åtta. Att han var färdig, no? Ja. För han rådde så långt som på maten. Han så finns jag vissa. Ja. Ja. Han ja. Men det som är så så i det här att tryckven är inte bara något som vi finner upp på. Nej. Och så bara vi tryckva nok så händer tingen, ja. Ja. Tryggven han är alltid sitt utgangsstöj och i gode själv. Tryggven vad säger man om trunna? Hon är alltså, och i sig själv hon är hon allt. Ja. Hon innehåller allt. Som vi där. Du hon kommer från gode, ja. Ja, netto, ja. Och tog halt det att det nog var i detta här. Jag var inte om jag var i det. Tog jag finns av slett chocksa att hämta lötan för att köra akkurat som att köra nu. Nej. Och det kan titta som att vi har lagt allt detta till rättsaren. Vi har slaktat det. Nej, omgått du. Och till det som är ett omtor och i löven och inte ögonen som Kristus bor i. Det är han som det är vår. Och anten är god, alltså det är anten, vi tycker oss antaliga folk, vi suttjas, vi är lika med, men lika med det ska inte arva hos rydg. Nej. For ganske løyke kan ikke arva over ganske løyke, sant? Akkurat. Og deilig løyke kan ikke arva odeilig løyke. Så vi har øyelig nekka og klo, et som man kallar det, og i skriften er vers, skriften er bort opp på vers, og versene, de er for jeg hjelp bakna, ja, nå blandar de skjema. För mer alltså ett ölig hjälp att det gör sålas. Ja. Det är så att Jesus är det man säger om sig själv. Ja. Alltså han ger inte sig själv. Nej. Bara det man ser färgen ger. Ja. Ger han. Ja. Och han är alltid i travit här. Ja. Och det är verkligen gott klo till och eisen, ja. Att vi och här kommer åter hela anten in och i börjar det talsmären. Ja. Du kanske skulle vita. Vad färgen säger vi okom? Om inte vi har andan. Alltså som man säger att Korinthbrevet att han är samma andan som rannsakar djupna i gode. Ja. Och han bor i okom. Ja. Men jag minns ju nämnt det senast det är läs för det första Johannesbrev 2, ja. Vi tar var salving från en höjlava. Säger Johannes och vi tar allt. Jag minns sig och den äldste sonen kom för i skolan. Och Johannes och han säger pappa jag vet allt. Och jag tänkte mig. Ja, det är allt ut där alltså.
Så ska bara så säga. Så ska bara få att utvecklas alltså. Ja. Det är en chans här, Nettopp. Och att det är öjligt sant. Ja. Att öjligt sant. Allt ska bara vara hänger samman. Allt var inte som han visste allt och allt. Och jag är öjligt vid att fäta Ottomar. Jag vet inte släck. Han var ångat ytterligare. Och vi var han fyller 15 december för 40 fyller 13 februari för 80 så det var 2 månader man klagade över 2 månader till att vara tror jag mittelna. Och han får skolan så det bara kort alltså. Han visste allt. Eller hatten han blev lärare. Här det var inte som han var vikar alltid först. Och han är ju rockning från alltså som lärare skulle brukt det här. Det tog avskedsexamen. Han gav åt mig till att rockna alltså. Ja. Ja. Och med kan heta han inte mer. Jag tänker ju upp att det kom till att göra brök och tala brök och det som all och allt det där. Alltså vänta jag Christian Hansens rocknebok nu. Annor uka. Det var en 3 uka, men det var inte också en grund här. Och så ströjes det vi stäva. Inte begynte jag att läsa förut för en Anna och Arre att det var för en skola och helt inte på den vägen. Vi tar inte angst och jag har alltid doven också väldigt angst, alltså bokmål. Och så ställde jag här och ska lära att först alfabetet. Här var jag väntar allt övrigt. Det var station av danska. Här var och så anser C, B och så framvis. Egentligen säkert noise. Så talar jag att jag vet inte till tostanat. Och så kämpade alltid till att stäva. Och det första stävbörsen av förskolan så kom han ut till kvosse. Det var nog så längt år då. Vi ströjdes vid att stäva 8 år gammal då. Jag vet inte. Och allt man svärare golven och kvosse. Så jag inte. Ja. Och jag lägger av han med tvatt. Oj, jag så rörst. Han skulle stå bättre ner vars då. Och att det är så ovita känt. Och så på en måte så läckert också. Det var roligt, snart. Det att alltså vi all fått imes. Ja. Schalt om vi av det samma. Schalt om vi är kommer assisten och så vi imeska. Men du särst det här imeska gåvorna som i människorna. Och det är ju bara några människor. Det är imeska gåvor i alla människorna. Jag också nog snack om att tonlägga Lea. Ja. Säger han ut det vi snack framme i familjen Jakonen nu va. Kus är sucha några av de här människorna som är det viskar som att bara alltså tar fatt vi musiken alltså regulärt då. När kunde jag man lära tonlägg och lära noter och allt det där. Men några är bara fatt vet du. Och nu är den här Tina som gick framme ja. Men jag minns mamma där. Ta hon har varit 13 år gammal då. Så får hon att spela klaver tja Rigmor Rasmussen. Ja, jag vet inte hva det ofta hon har vært her, men det var innenfor en 2 veker da. Så spalte hon fullkomlig 4 åkene. Og noen i familien her var vist akkurat så med evne, at det akkurat som musikken bare, han presser av for å komme ut da. Og vi andre, vi sitter her, altså, og vi er takk som 4 til ja. Men vi har andra ting som jag tycker är så öla viktigt att finna fram till tack för en enkel. Jag tycker faktiskt att skolan är där i Färjön. Ja. Eller kanske kvar lugga mig kvar men nu är det helt ockorna. Ja. Äger att vara vi till att finna det har gått till fram som är i kvar en enkeltonna. Och här är vi är ofta så att vi gänger i skola och det är skyddsystem och vi ska alla lära det här systemet men så kommer det här in i bilden att det är något som är ordentligt. Och det är något som är kanske jo det är alltså det ligger här och vippar och vi kallar det för läseveik. Och då passar det inte in i åkara system. Förr var det faktiskt konsekvent att det var rockna för att vara borta. Och det är allt annat. Och det stort blev vi tog i hemmen det är. Ja, hvis
ikke vi hadde de ordblinde, Ja. så hadde vi, altså så heimen ser verre ut enn han gjør. Ja. Tog at det som hender her at vi mennesker vil kalle systemen, men vi har egentlig bare ett system som såler til å lese og lære, og ta de ikke doa det, så det 2 ting som driver deg. Det ene at de vil ikke avduga det. Nei. Så klart. Det sier seg ikke alt. Man får ikke reipe av veikleikene. Og det neste at de må finne det av hvordan et eller annet skal gjøres. Og det stortlige som hender her så til, det interessante, at de finner måter som slett ikke beskrivet i lærebokene. Og at man får hente til, ja, men han maten til timen nekten bedre. Og jeg vet ikke om jeg skal nevne det her, men jeg sitter i telefonen her, og her kjenner vi det til. Han som kom hvis jeg kallet Steve Jobs, det har vært sagt om han, jeg vet ikke om jeg fikk det bekreftet, men det har sagt om han var ordblind. Og jeg tykker det vel, tror at hvis ikke han var ordblinder, så har han gjort et system her hvor det bare var tekster. Det er unga mynter her til å referere til. Og vi som du har lest, og som kører på handamaten, vi baserer alt på tekster. Og jeg kjøpt med yngre enn Paul og eldre enn Anja, så jeg så mye gammel at jeg har vært på den første brukeren av telteskipen i Førjon, 8-4, til store byråene som var igjen. Og her var alt tekstbaseret. Mynden eksisterer ikke. Og så vi skulle bare minnes disse kommandoene og alt det. Og så ganger tog, så ganger årene, så kommer Apple fram, og så kommer Windows fram, og alt kører opp på ideen, altså jeg sier på min egen råkning, kører på ideen til en ordblind og mann. Og det preker alle heimene det. Alltså det är så otroligt intressant om att se vad det är. Jag har ju också det. En önskar snookerspelare Sullivan, ja. Han är han som har vunnit nog mest. Hos England det till Skottland och det. Så var Europa mästerskap och jag och tar en helt onkel med över. Alltså jag vet inte om han var han är till man kan ju säga att han var också estan från. Hur ser det så kommer han hem ja. Och jag sa på en vägen att han var en Sullivan att han började och jag har släckt chokt inte nu i finalen Ja. Och så spelade tar på och tar standa 5-5 tar jag kom till och annars kan nå att touch och Arn hemma. Så Gert Sullivan och två minuter så jag så ofta ser han Görsta. Ja, han spjäger allt utom bord, ja. Och det tog han. Ja. Men han förrocknar sig i Görskvald. För vannan att man Görsta och tar var det nutch 8, ja. Och det blev jämnt att nutch, ja. Men så gjorde han det åter ut i sista. Ta vann hit. Han vann på att här. Alltså och misslokation och så spjattade han då. Nej, Arnta misslokation så spjattade han då. Och det för oj, men det hände också vid att han fick stanna stå i. Och han vann på att. Ja, hej. Och ofta har jag sitt i högt ett som man någon kostar härkata. Han är fantastisk och att man innan närkut det som är så nejest och akkurat löjve. Det är inte smasar. Så det är väl jag löft att vara smasar. Det kommer till såret. Och jag tänkte att jag gjorde det 17 för jag tog klara det för. Och då fick det jämnt. Men nu får jag klara det. Och nu vaknade jag innan och åt kläder. Och hej, då ser jag spänt om det. Och han vann. Ja. Han vann finalen. Och han nödde. Ja. Alltså han fick touch. Ja. Han har inte spjattat han. Så är det oavsamt om det är vunnit. Om hinner vunnit. Så han har ju vojklökar och i så många ting kom. Och hatt det här vi löjv i åkara.
Att öja bäget han vursdamen att vara large. Och nu är det sista, andra kvar vinner han till att vinna är. Nuttjo. Så gör man inte till att man förr kunde göra till någonstans inte vara lika dålig som är. Nej, nettopp, ja. Ja, nog större allt som man är där. Jag vet inte hur ska man det. Och han är flera för när spalt ytla och inte vunnet, men allt är lika center alltså. Ja. Och så är han vunnit så öj ofta. Ja. Här särskilt så att rätta, men nu att man väntar nog inte som jag har också med det. Jag skulle lycka säga att det här danska ordet som säger tap och vinn med samma synd. Ja, och det var netto mycket hjälpaslös. Ja. Ta är värre, alltså, ta är värre onkora, att jag skulle inte alltid vinna. Och det måtte så få oss väck. Och mamma plötsligt att säga att hans täper vinner. Hvis han täper, som han øyre til, så vinner han, og ikke hin. Ikke sant? Ja. Og her begynner sånn at den utviklingen som er tankt om at nevne han det jo. Og han vil komme han vil for skjønner ikke dette. Ja. Det er det jeg husker om. Ja. Han sier her i så første kapitlen, og i 12. kapitlen, og i første vers, lærte du i Østen åkken, ta i vi til å så skudja vittnen rundt om åkken, lett jeg av åkken alltid i tinger. Hva heldig til tinger mest om livet til en tryggvande som ikke vet om annet enn til et godt liv. Han tog så vel av fjæla som veitløyka, men han er så smasarer at ofte har legget det. Sånn at? Det måste väck. Och det kan bara få oss väck i andan. Att liv i andan. Så är det inte självsökt. Så är det? Det är sannolikt. Ja. Och det är en egen löjtje som är godamlig. I naturen är tjocken som är mer störsinna och som är mer svarbär. Men så säger han här, lägg av åken allt det som tingt. Og syndene som hang så først opp i åken. Og vi tåler denne skøy i åkene for sett. Hevande egene venta Jesus, opphavsmann og folk kommer at troarinnar, som fire gledene fire og la, og nå kommer det til heile varen kjent tryggvand. Hva så hentet der her? Du leser akkurat her. Hvordan realen jeg hentet? Men de tok og helter til en er nok trunn. Ja. Og det har vi ikke vært utsatt for det. Høtt vi at er nok trunn. Nei. Og lå jo at vi, ja. Dette griper meg sånn jeg tog. Det har vært så dårst kjøpt. At også der til at det var i akkurat døven, litt her til åkken nå, ja. Åkken er fyrsett, og vi tåler denne skøye åkken er fyrsett. Her er fastlagt, da. Hevande egene vent av Jesus, opphavsmann og folk kommer til å tro henne, som fire gledene 400 la tålen løye kross, og lei ikke vannærene, og sitter nå i høyre og så i hasa til gå. Så kommer det som jeg husker om. Ja, husker om han, som tålen er bare, sinter har sagt det som jeg kan møte, så tid var ikke trøyt, og møtløse så alle tikkere. Og så teker han uja til det her. Enn heva tid ikke gjørs møtstøv, lykket til blåve. Og i bare det tikkere han møte syndene, og tid var glemt anmenningsene, og i taler vi tikkene som vi syner. Som vi bøten. Nå kommer bøten igjen, ikke syner. Så han sånn og møyen. Nå fer jeg atter til, ta Eva bøten. Sånn og møyen. Vann vil ikke tikk der hans. Vi er helt ikke møtleser. Ta et over refsa over hånden. Det er han som Herren elsker tikk der han. Og her stender han slær herlig på en sånn han tikk der. Og det er til oppfastan tikkere til tål og lojinger. God gjør vi tikkene som vi syner. Hvor er sånnen og i ferien tikk der ikke. Og så kommer det å gjøre. Men det er også mine oppdragelse til ånka til å være vidt i
härliga. Nej. Omgattet. Den langsta pappa kom, da jeg var trøsker, og jeg sett meg mot henne, og jeg skulle ut. Det var så jeg gav, ikke ferdig ut i kveld, mamma er sjuk. Lett dere være inne. Og så mente jeg meg opp og sa til. Nei. Vi har trossier. Hæ? Ja, trossa. Ja. Og så reker jeg dit, jeg styrer meg, så og jeg smekket i hårene etter og rann i trappen her, men jeg klarer omkant i vrå hjørnet. Og her så klarer jeg slett ikke. For roteren så inn og smelter det sånt. Så glappar jeg sånn her papen dit der, og han kallte i håndte at alt det så alle speklige nyer. Og han var pura rørt. Og hykker og egen i ånden og drar meg inn. Kastet meg i favnen, jeg skal få ordne det ut. Så det ordner vi. Hatt det tikt. Ja. Akkurat. Så alle stikt der. Ja. Herre. Ja. Altså, det så aktuelt halt fra vattnet av og inn i ungdommen og inn i manndommen. Og så løslet vi med her. Det første som jeg minnes, som jeg nevner her, nå er klokken. Nei, vi tar godt. Ja. Det om hvordan mennene var, og så hvordan koner var. Tjahir som Malmö. Og det så nekva familier. Jeg kjente atler, og ta også om mitt baddom, inntil rundt i Atofton. Så skriver jeg om alle husene, mittlen hedge og heier. Det det. Det litt som tofter mer enn det. Men ute i heion og inna hedge. Alle husene her mittlen visste jeg alt om. Skriver jeg til minnene nye. Jeg miste en jeg kvinnveien og innveien, men det ble for deg. Gav det ut og gav det inn. Og så minnes jeg særlig Axel Skale, han har en særlig evner til at tala, så at bøtten ble hodtidsen, og alltid rundt i halten av talerstolen, ikke for en nyr enn, ikke gjevast. Tar hun alt av det møtt. Ja. Så fortalte han om henne kvinnorna som kom til Jesus, og Simon Farsieren bjør Jesus inn, og Jesus, han fikk ikke til han sauma som alt hine fink. Han sa attast, altså niast. Og angen vasker noen føttene, det var å si alt hine etter. Simon Farsieren finnes ikke tennerne av vasker atlån. Og han sa at jeg vasker var attast. Hvor måtte det være, sier Axel. Han visste at her får en kona komme, som tarva i seg. Og så lortet det jo. Hvordan skulle jeg vite det? Han vet alt. Han god. Ojasen lika med her. Først han sitter der. Så vakte han noe nå. Og nå kommer hun. Og hun ikke stoppet til han, sier han. Hvis han der setter til Habor. Det så i musikk fyr. Tog at han også sier om disse kvinner. At hun var en sintafull kvinne. Så sier Axel, nå hun her, og nå får hun at ta her, så det ble nesten en vannflå. Om torska vi har, og til sørstene fyret der, ta her jo koner, hvis det er løst å ha det, det er øyelig lengt da. Og torska det vi har så inn. Og Simon hokser, sier Axel. Ja, det er han profeter. Så har han begynt med å finne han ut. Tog hun Simon, jeg har noe å si der, sier Jesus. Ta lattene for hjertan av Simon. Ja, nå blir han med for å få han ut. Hun harsker slett ikke til selskap. Også at det til å sitte og lusta. Det blir så livvande. Ja, Simon, en lante, og så var det sånn jeg 1000 et
miljon kanske, jag vet inte. Ta var det inte miljoner kanske. Ge ut det där. Och så var det en som ska lite men det var lika fatta och han gav det berätt. Så nu skulle det inte. Kvar allt för älska han var det. Så i med rätt sig upp i själva var det han som skilte en väg var så kvinnan. Hon skilte en väg. Så men han som löjte vid fyrtjö, älskar löjt. Men han som nekver fyrtjö, älskar nek. Sarstvisa kvinnor. Jeg kom inn til her, hvordan jeg ville til med, ikke vatt til føttene her, og ikke til å torske der vi, men hun vatt føttene mine vi tar hun så innom, og torske i der vi har det så innom. Hvordan jeg ville, hei hun, helt om hun sier her, at jeg møter mer, akkurat ikke fra mye, ikke gå fortsett. Sånn fortsett. Hatt det jo faktisk. Og det var ikke bare helsferd. Og så kan bare nevne Andreas. Hver jeg for møtte henne, for jeg har lest den der på Bibelen. Det er synd. Ja, det må være løyt. Det er høyre sted å bære det fram. Og jeg falt til min hjerte, og hvert var skal jeg med. Ikke vi tog at vi er smasærer eller. Og så rønte jeg kvart en av freien, det er ikke også med dømere og alt dette her, og helt var veldig spennende, og så taler jeg til. Og så fikk Jesus når Andreas opp. Han kunde godt ta sammen det navnet med, han sier, det var akkurat som en vatten av en. Og hatt det vært troblet som er stav og lese, og ærene, skjønner du? Det er for skole. Hette er det ikke 17, altså. Så rønte med oss, det er vant av det. Så sier han at Aren man kan lese en bok er minsta krav at du har seg, og også når du har stav, altså at du har sier, vite hva du tar du stavar. Og jeg har sett, jeg minnes akkurat ble ytler i sin tid. Han gav med, han ikke snakket med meg som han. Så vasket han til jeg, det som han sa. Ikke til at det holdt det nærkant til slipper jeg vet han, men i antan og vi ikke såles. Jesus var ikke såles. Han var så setter, men han visste hvor vi ville se. Og vi får vite at vi i bra og kærlighet skulle ha bra og kærlighet, men vi får også vite at vi skulle elske godt. Og mennesker også vil elske godt. Og hvordan kan man det? Det kan man bære i kærligheten, som er uttalt i hjertnakker i hele andan som giver noe ned. Guds kærlighet, sånn. Ja. Og jeg tar jo av barnskolen nå, og jeg var ute i fyrre, jeg var den skolen i 20 år, og så fører jeg fylt 14. Og hesen skolen er en, som er godt samkommet. Og ikke brøtt, og i tannbad. Nei. Jeg husker meg til året her på Galaterbrev 5:16. Jeg sier, livet og i andan, så fullfører det ikke gjerne til holdsens. Ja. Og her er til døms at her, som du snakker om, er smasare. Ja. Og ligger det til åkken, det er sikkert det gjør seg til de fleste av natur, mer eller mindre. Ja. Det er jo holdt noe. Ja. Og til å si at det eneste som kan hjelpe åkken, det er at livet er andan. Ja. Og det er så inn i alle tilværende. Ja. Og her er det vi standa opp av alle her, og vi velger okkar ekna reie, eller av livets andan. Så i andan ligger alt det her. Det er bare samme måte vi hele andan i okkos, tar seg om i Johanne til å finne godtlig i bøttene,
Och jag hade väldigt sant att du säger att det här att helt för att du var barn där att det ser bättre föräldrar och omgås andra förvänta det här som så blev livtut alltså inte och nog inte så för det ganska ta att du får bli malarmästare men det har inte det huxa om. Det kom ösnä att en malare var här och började jobba så. Ja, men det här det antalet. Ja, det antalet. Det var det så. Det la och i Näckvon alltså Näckvon bäge här Tofton och ösnä kvinnorna. Ja. Det tar mat jag ver på. Och så attor och i havn och näser allt det som tar man känna och ösnä att falska Tofton värst är att det åtte han tokka som det sägs 16 Jesus att han tog till och i allt och inte så gode och mannen. Ja. Så att här vi att hemmen värme inte värter. Det har vi omgat det också om. Som så. Nej. Han är sannoliga värter. Ja. Här ser det är nu tatt att han vart inte vart. Han vart inte vart, ja. Han vart inte vart. Ja, ser det tatt, ja. Ja, men jag husar om att det här vi trunne och vi hela andarna som kvar enkelt av oss som tror att Jesus är i oss. Ja. Och färgen. Ja. Och i himlen. Ja. Och såna som sitter i hasäten och jag honom som lever alltid att bia för oss. Vad är det han bier? Jag också eisende till att få att här fram och i oss som är av honom själv. Vi alla time i musku gåna vi söker vi vet ju att det gamla testamentet är till mindre och fyra mindre och skogamindre och allt det där. Men hvis du huxar om ta i tabernakel skulle göras så jag hade väl kanske nämnt det att jag att han lägger gåvorna i imska personer. Ja. Men och det talar ut det om det antal gåvorna som han har lagt i ockorna. Så låt oss bara ta till vi och. Ja, vi tar det. Jag vet vi skulle inte samma lukta någon vi från annan. Nej. Jag kan sätta inte samma lukta med vi Paul. Tui att han tar tjänsten som Paul har haft helt från ungen och Arnava. Hon ungade vi med Luther. Nej. Ungade du? Nej. Och så kunde jag sagt fortalt mig nej. Jag kicksar tillfället till att jag do inte här som Paul do och så. Men vad står kvar? Till inte vi säger göra. Är som är och jag måste bara säga av Paulus Aunagos är det som är det. Paul är det som han är, Aunagos är det som han är. Och Anja är Aunagos det som hon är. Ja. Måste så tänkte jag att ända vi tror som är. Det var så som samkomna. Så alltså inte bara en lokalsamtal men hon är ju en mynd av allan Guds folk, allan hemmen som trycker i så. Så är det hemmen på Batman. Ja. Och så är det att hemmen som är starta i att jag var 22 år. Sen var jag en 20 år gammal kom. Ja. Och tror på det. Och så var det avslutat. Och nu startar jag Nutchen vid en arkon som är 20 år och är 40 år. Och det har nu kört var 8 april är det för 40 år så igen. Alltså. Det är också om att så många år, så 40 år. Kvar helt att du har tarva mest till konerna och bötterna som vi fick och hinna bötterna. Kvar helt att du tarva det mest. Du snackar om bötterna. Det är vi. Hetta vi är vera fetrar. Jag har alltid nämnt det då. Att vara fetrar, ja. Att vara föräldrar, att vara. Det är nog den bästa skolan som finns där gör. Tja, honom som är det. Bäger tja, mannen och kon. Bäger tja, mamman och bätt. Och jag har inte tog att lösa det nu. Man begär inte om man är till att lösa det. Så det har varit så underfullt att det bärs till nästan att säga det gör.
Så här hever mävren, alltså Kristus är hövor, likamsons, alltså samkomnar, alltså. Så är mävren hövor, konor och innar. Han samarbetar, ja. Så är det att han mynten etla i hans röstia för sin konor som han är för Jakob. Vi säger att det är omöjligt. Och det är omöjligt. Men nu bor han i Jakob. Och tog det att det kan vara möjligt. Ja? Och jag kan bara nämna ett av mig. Jag har nämnt det förr. Jag har alltid nämnt en samsmöten i havn. Och det är kanske i det första togene. Och jag är kanske dott i ytla. Jag har några så unga koner. Och vi tvingar bort. Alltså... Så kom jag se några vänner som salte med öljan. Jag har alltid haft det att be en fyrtjövning. Så säger jag har ringt alltid som säger. Vet du vad de säger? Paul, det är gott att är frujalt, Arend du Gjersta. Så du Gjersta och Arend du först ut i det allmänna rum. Ja, akkurat. Jag helt att det var så vackert. Och så har jag väl löjt och så är det. Och typ bättre så händer det här. Att man vill sjåa och samman. Gott samkommer alla att vara åttlig av en Kristus. Ja. Och sammanbunden av lien och bonten och allt som är lika med just störst omtara som går till skapta. Det är det som vi inte kallar i tid av er. Ja. Så det är hans virskan oj och som gör det. Det. Så allt är livet det. Ja, jag huskar om ett vers i öratöknen. Ja. Jaden brøyner jaden, og ett menneske brøyner anna. Ja. Ja. Og det er livet til oss. Det er imenskere omstøver men nu nevnte vi som har bøten, men det er ikke alt som har bøten. Men fellesskaper vi andre mennesker, ja. På imenskere måter, det brøyner oss. Første ferie har det hatt av vers. Ja. Jeg er ikke lyst. Det var tag i samkommen, jeg var fra en samsmøter, og han er Anton Jakobsen, han var Kotlafil. Ja. Og jeg var ikke samsmøten. Jo, jeg har nok vært i samsmøten, og han får opp, og til å være nok det 4 par møte, 17 par møte i et loksart, han sa at han nevnte han at det var seg, jaden brøyde jaden, og ett menneske brøyder, altså jaden brøyder jaden, og ett menneske brøyder forstand. Ja. Og andre får opp til, og det er nok ett av de beste møtene, i nærkant jeg har vært innan vi hatt det, hvordan man brøyder hver annan. Ja. Altså, og dette var øyne av tøymon som øysene. Hei, omsorgen for meg. Ja. Og jeg kunne nevnt flere, men det gjør jeg ikke nå. Ja. Nei, vi tar være nok så vuja i det alltid. Men det er ikke sammenhatt. Ja, avgjørst. Ja. Så nå må du be i det. Ja, det kan det godt. Fægir i Jesu navn, så takkar vi til her 4. Tu erst skapar i himmels og gjerra. Herre, tu hever mynda okkon og i maurløyva. Og i maurløyva har tu lagt nye ui okkon imiska gaver, imiska evner. Og vi er det som vi er det, tu er skapt okkon. Her er tatt der eiste 4, ta nudja skapandena, ta nudja skapningen, ta nudja menneska, som vi er født etter andatøyden vi Kristus er her. Tatt der 4 her, det er neka som hvert eneste et menneska kan teke imot det, og fær i bøye fra det her. Og hetta nudja menneska, det fær inn og i tutt rujtje her. Og vi tog nudja menneskene, og så er tutt rujtje kom til okkar her. Takk der for herre at du komst, Jesus, for at djeva tutt lov for okkar. Herre, vi var under deia og dome, du tog det til. Og tog er vi fri, herre, men vi er ikke bare fri, vi da finner andatøyen, lovtøyt, tøyt avja lov her. Og herre, takk der for det her. Takk der for herre at kjenne til og i min egna løyve,
Kjenner det løyven og til øren, til okken som sitter her, Herre. Takk deg for, Herre, at de som lusta, de kjenner det samme. De som hitja, kjenner det samme. Og jeg takk deg for min syskjen her, Herre. Jeg takk deg for at vi fer at man fer bare kjenne tynne nærvære og tynne omsorgene i midten av Herre. Herre, ikke bare var signa land og folk okkar, tynne dyra bare navn i Jesus. Amen. Så var hendan her sendingen, hesten pastoren av Gjerstamal kom at enda. Og vi tror, Anja Hansen, som tekster opptøkene, og Paul Fære, og Daniel Adol Jakobsen, vi takkar for hesfer. Og la meg legge at du kan sutja de 4 pastorer av Gjerstamal og Sjåmarskanalene til Iktus og YouTube. Så tusen takk for hesfer.